Du lyssnar på Lata Miljonärer. Hallå och välkomna till Lata Miljonärer avsnitt 4 med mig Filip och mig Ville Haapala. Och idag så är det inte en vanlig dag, för idag har vi faktiskt med oss en gäst. Vem är det? Det är Filip Larsen. De här. Hallå, jävla snyggt namn. Tack. Efternamnet alltså. Jag tänkte mer på förnamnet. Kommer du ihåg när vi snackade om det förut att Filip med PH inte var något snyggt? Mm. Det är det ju. När killen lyssnade, han ändrade namnet direkt. Han hade PH innan. Ja, nej. Ville, du hade lite frågor till Filip Larsen så vi ska kunna veta vem man är och sånt, va? Precis, det har jag. Om du tycker att det saknas några frågor så får du komplettera. Okej, ja, nej, det är jobbigt. Filip och Filip. Men min första fråga handlar om det. Den första frågan är: Filip Larsen, har du något smeknamn som vi kan kalla dig i podden så jag och lyssnarna inte bladdar ihop dig och Filip Wallén? Oj, alltså jag har egentligen inget smeknamn, men vad säger som Filip Pille Pärumpung? Jag vet inte, Fitt Filip brukar jag gå med. Ja, just det. Det är en grej som fast det är lite, Fitt Filip? Ja. Får man fråga varifrån det namnet kommer? Det är från mig själv. jag vet inte, jag brukar kalla mig själv för Fitt Filip förut. Och sen så använder jag det som nick till spel och så här förut också. Ja, men det är ganska smart ändå. Ja, men det är bra. Det mitt har alltid varit Kuk Filip, så det passar ganska bra. Ja. Nej, jag ska. Ja, men det är bra. Japp, min andra fråga är: vad pluggar du / jobbar du med? Jag pluggar inte med någonting och jag jobbar väl inte med någonting. Jag har praktik på då gör du mer än mig i alla fall. Det är praktik på ICA Maxi i Gävle, där jag kommer ifrån, där jag bor. Ja, men det är ju roligt. Lite handel. Precis. Vad får du göra på praktikplatsen? Jag har dryck, har jag. Så jag är inne på drycklagret och ställer ut dryck i hyllor. Det är jobbigt. Det är faktiskt jävligt kul. Riktigt jag kul. Jag tycker när vi packar upp så här dricka och sånt i butiken. Ja. Och typ har så här lass med kolor som ska upp och vi har jättemycket så här plats för just kolan, för det är den som säljer bäst. Det är så jävla irriterande att behöva stå och plocka upp det, för det är så mycket och till slut börjar jag så slut armarna, för jag är en ganska klen person. Och tänk då att affären du jobbar i, Coop, det är ganska litet där du jobbar. Och vet du, och hur mycket läsk går upp, det är liksom inte så mycket. Tänk dig på liksom, hylla, typ. Ja, ett jättestort ICA Maxi. Där, alltså det är verkligen, allt försvinner direkt, så du måste ut hela tiden. Ja, kunder och handla. Hata dem. Lite skillnad där. Verkligen, get off my back liksom. Ska jag fortsätta? Ja, så. Kör på. Om du skulle vara en karaktär i Game of Thrones, vem skulle du då vilja vara? Vilja vara? Ja. Då skulle jag nog varit Jaime Lannister. Nog dvärgen, jag kommer inte ihåg vad han heter nu. Jag kan inte säga det, för jag kan inte Tyrion. Prata. Tyrion. Precis. Ja. Är det för att du är kort, eller är det för att du tycker att han verkar smart? Han är väldigt rolig. Och underhållande. Han är rolig. Underhållande. Jag tycker han är lite så här smörig för Daenerys. Han bara, hon verkar vara väldigt stark. Jag ska bara gå in och typ så här kyssa hennes arsle hela tiden. Ja, det är för att han är smart. Han gör faktiskt det. Och vem skulle inte vilja göra det liksom? Det är smart. Okej. Ja, det var ett bra svar faktiskt. Om du fick äta en rätt för resten av ditt liv, vilken maträtt skulle det då bli? Oj. Det är en knepig fråga. Jag tror köttfärssås och spagetti, tror jag faktiskt, förvånansvis. Det är gott. Alltså, jag kan tycka det är gott också, men så här, det går att ha tabascosås på. Tabasco, har du testat det någon gång? Ja, tabasco. Det är gott. Du vill bara få in här att du gillar stark mat. Nej, jag gillar inte så här. Jag gillar bara så här. Hur stark som helst. Ja, men det, man ska gråta när man äter det här. Det är det som är meningen. Uh-huh. Nej, men det tabasco gör faktiskt köttfärssåsen mycket godare. Gör det. Hela maträtten förhöjer. Okej, nästa fråga då. Hund eller katt?
Oj, hund har jag alltid velat haft, men jag har en katt nu som jag tycker väldigt mycket om. Anduin. Så just nu skulle jag säga katt, fast hund är alltid, kommer alltid vara bäst, men... Ja, jag håller med. Nu skröt du riktigt med att du kunde vara hans katt, heter va? Anduin! Det var inte jag, det var Bibb som sa det där. Var det? Och jag? Jaha, jag tyckte, men jag tror det var du, ville. Jag skojar, det var jag. Ja, det var du. Ja, jag tänkte. Vi går vidare. Anduin. Rakhyvel eller rakmaskin? Rakhyvel. Jag har faktiskt aldrig använt en rakmaskin i mitt ansikte. Så jag vet inte hur det är. I ditt ansikte? Ja, alltså... Ja, vad annars ska han använda den? Kom igen. Vet du, ett annat ställe där det växer hår. Nej, jag tror inte det. För att... Ja. Nej, det är nog bara det. Okej. Okay. Ville, vad föredrar du? Jag själv är en rakmaskinskille. Ja, så du har faktiskt användning av sånt? Ja. Oh, ingen skäggväxt. Säger du. Ja. Vad har du då, Filip? Sax. Jordfräs. Nej då. Riktiga män rakar sig med vinkelslip. Oj då. Okej, men jag har en fråga kvar. Kanske den viktigaste frågan av alla. Oj, spännande. Vad är ditt stjärntecken? Den här... Okej, okay. Jag är vågen, tror jag. Det är jag, vågen. Är du våg okay. också? Det är jag. Är ni båda våg? Ja, jag är våg. Nej, Billy. Är du också våg? Nej. Nej, då har vi bara en som är våg här. Jag är inte våg. Nej, jag skojar. Jag kan läsa lite om vågen här. Vågen är en charmig sällskapsmänniska som älskar att träffa nya människor. Oj. Stämmer det? Nej, egentligen inte. Okej, men vi fortsätter. Vågen är en specialist på att umgås med andra. Stämmer det? Nej. Okej. Vänta, här tror jag något stämmer. Vågen älskar att samla kunskap och erfarenhet och törsta därför efter böcker och film. Film, ja. Men... Ja, det gillar du. Ja. Det är som handen i handsken. Det är helt otroligt. Eller du har läst sånt där. Hur kan det där liksom... Men det är det som är så jävla bullshit med sina jävla... Vad heter sådana jävla stjärntecken och sånt. För de använder ord som typ passar in på alla på något sätt. Jag menar, läser man såhär bara, men typ om man är typ stenbock, vad fan som helst, fast man inte är, man är våg egentligen, så läser man på andra. Man passar in på alla egentligen. Men man läser bara sitt egna och bara, shit, det här är så jag. Ja, så är det faktiskt. Gissa vem vågen passar ihop bäst med. Lejonet. Vattumannen. Vet ni vem som är vattuman här? Skulle du säga du? Rätt. Vågen och vattumannen passar helt otroligt bra ihop. Oj. De tycker om att umgås med många vänner och engagera sig i olika frågor och har många fritidsintressen. Det stämmer ju på oss. Swingerspar nästan. Umgås med mycket vänner. Vattumannen är väldigt framåt och tar kommandot, vilket vågen behöver. Ja, jo. Det är väl faktiskt sant. Ja, jag Filip, du är nu Willis bitch. Japp. Och här kom det bästa. Vågen och vattumannen har härligt sex tillsammans. Nice. Och kan se fram emot många heta nätter och dagar. Ja. Vi får förmedla våra flickvänner om att... Släng dig i väggen, Biv. Släng dig i väggen, Jose. This is why I'm single. Really, I'm ready to mingle. Ja, men nu har vi fått en bra bild av Filip, känner jag. Jag har fortfarande en viktig fråga. Du har en fråga? Ja. Fitt Filip. Japp. Vad skulle du göra med pengarna om du hade 1 miljon kronor? Först och främst skulle jag köpa en ny dator. Herregud. Jag skulle köpa en ny dator. Ja, eller en bil typ. Ta liksom körkort och så här. Ja, men det är ganska användbart. Jag skulle köpa en dator, men en bil är ganska bra också. Fast när vi pratade om det här, då sa du också att du ville köpa en bil. Ja, men jag har ju redan en ny dator. Så ni har typ sagt samma saker. Ja, men vi vågar båda två.
Sant. Vi vågar. Nu blir jag läskigt igen. Great minds think alike. Rysningar. Okej, okay, en dator eller en bil. Körkort. Precis. Ja, då är typ pengarna slut. Det är så jävla dyrt. Ja, det är allt som behövs. Det är det. Ja, som är viktigt. Det är det väl. En hund också. Ja, nej. Eller? Ja. Du vill bara ha en hund, du vill inte köpa en hund. Precis. Du vill hitta den. Ja. Du vill att Biv ska ge dig ett paket. Så öppnar du det, så är det en hund där. Ja. Som ligger död, för Biv glömde ta ut hunden innan hon gjorde lufthålan. Det är något hon skulle kunna göra. Nej, ja, men du har i alla fall ett gosedjur nu. Eller så är det så här ett jättestort paket, så är det så här en vad heter de? Det är jättestora hundar. Grandanois. Ja, och sen så här, vad är det här? Ska du lyfta den? Får du inte upp den? Ja. Jag fick på en bild i huvudet, en jättestor hund skulle komma och torrjucka på eller någonting. Ja. Vi kanske ska, nice. Ska förmedla också att folk som inte vet vem jag är, vet det, att jag inte kan prata som vanliga människor ibland, så det kan komma lite konstiga ljud eller att jag skriker med fulla ord ibland. Så inte folk känner sig kränkta. Ja, eller något sånt att de inte tycker att, eller att de inte vet vad som händer utan. Ja, men precis. Det tror jag förstår. Jag tänker inte klippa bort något. Nej, jag tänker klippa till mer då. Jag tänker lägga in fula ord som de tror att du säger. Jag kan lägga in det. Jag kommer lägga in såhär Donald Trump prat. Grab him by the pussy. What the fuck. Ja, schysst. Hur har eran vecka sett ut då, grabbar? Har den varit bra? Ja, det har den. Tycker jag väl. Ja. Har det hänt något speciellt? Eller ska ni bara lämna det vid det, att den har varit bra? Jag och Wille har ju druckit. Arbetslös har du. Ja, ni har druckit alkohol tillsammans, ja, det vet ja, jag. Ja, vi har druckit öl tillsammans. Ja. Hur så, Filip? Varför undrar du? Nej, jag tänkte bara att det var en fest som jag inte riktigt hade hört talas om, men det är kul att ni hade roligt. Fast det hade du, fast du jobbade. Ja, det stämmer. Men var festen bra, om jag säger så? Var det en rolig fest? Kände att ni fick ut mycket av den? Ja, det tycker jag. Ja, faktiskt. Det var ju där vi pratade om att Filip Larsen skulle vara med i podden. Jaha. Ja, just fick Filip. Ja, för jag kommer ihåg, Wille skrev till mig på Messenger typ så här, klockan 4 på natten eller sånt där när jag låg och sov. Och bara, hörru, Filip Larsen borde vara med i våran podd. Och jag bara, vad fan, jag orkar inte svara på det här nu, jag ligger och sover. Och så bara, lät det vara, sen bara kom på när jag satt på jobb, bara, fan just det, jag kanske ska svara på det där. Då skriver Wille igen, bara, ursäkta, jag var jävligt full när jag skrev det där. Ja, men han kommer vara med. Ja. Så det enda som har hänt i en vecka är att ni har varit på fest tillsammans. Det enda viktiga. För mig i alla fall. För mig i alla fall. Ja. Eller det är det enda som är värt att nämna nästan. Typ. Jag tror det kan vara första tecken på att ni kan vara alkoholister. Vi har glömt resten av veckan. Ja. Jag har druckit så mycket folk här. Själv då, Filip? Jag har haft en jävligt tråkig vecka. Jag skulle egentligen jobba 20 timmar den här veckan. Men det var upp till 55 timmar när det var klart. Oj, helvete. Ja, och jag kommer jobba nu när det är tisdag, så har jag jobbat totalt 10 dagar i sträck. Oj. Så jag börjar bli jävligt trött. Fast det är mycket pengar. Det blir väldigt mycket. Fast pengar är inte allt om man inte har jättemycket redan från början. Typ man skulle vinna 1 miljon. Du jobbar ju typ mer än en fast anställd person nu. Ja, det gör jag. Ja, det är rätt sjukt. De borde ta in lite mer extra personal tycker jag, men det tycker inte chefen. Så det blir så här, jag får ta dem och sen det blir svårt, för då kan inte jag vara sjuk. Nej. Om du säger att en ordinarie blir sjuk, då är det bara jag som kan hoppa in oftast. Drygt. Och är jag sjuk, då blir det jätteknepigt. Så då jobbar du ändå? Ja. Du får se till och säga till mig om något sånt kommer upp, att de söker extra. Ja, men bara kasta in ett CV. Jag har ju sagt det förr. Kasta in. Det bara gör. Bara kasta in ett CV på chefens skrivbord och säga, jag vill jobba här. Och hon fixar det. Enkelt. Nej då.
Däremot så har det kommit en asbra grej. Eller så här, Nintendo har ju lagt en trailer. Lagt ut en annonserat. Ja, om... Utannonserat. Ja, just det. Om nya, ja i alla fall, de har slängt upp en trailer på YouTube om nya Nintendo-konsolen som kommer ut i mars. Ja. Nintendo Switch. Och nu har ju både ni två sett trailern nu. Det har jag faktiskt inte gjort. Du har inte sett den än? Jag bara sökt upp en massa bilder bara. Fast jag såg, sökte bilder. Jag orkar. I alla fall, den ser fett cool. Det gör den faktiskt. Den ser riktigt cool ut. Ja. Och för er som inte vet vad Nintendo Switch är eller har någon aning vad Nintendo är, så först och främst så skäms jag att ni ens lyssnar på den här podden och inte ens vet vad Nintendo är. Oj. Second of all, Switch, det är typ som de som vet vad ett Wii U är har ungefär en grundidé då om vad Switch är. Det är en stor platta, typ som en iPad med två kontroller på sidan. Så kan man ta av de kontrollerna och så kan man hålla i varsin kontroll och spela tillsammans. Eller så kan man ha kontrollerna på skärmen och spela själv, vilket jag nog mest kommer göra. Mm. Jag har ju svårt det här med vänner. Ja. Och sen så kommer det finnas en dockningsstation då som man har till tvn som man bara sätter i den här skärmen så kan man spela på skärmen. På sin tv-skärm hemma. Coolt. Det är så jävla coolt. Det är så här nytt koncept. Mm. Som liksom spelindustrin behöver. Man är så jävla trött på det här vanliga med en basenhet under tvn till PlayStation och så en kontroller bara och så tvn. Man vill liksom kunna ta med den ut till sina kompisar när man spelar basket eller vad som helst. Mm, men det pratade vi om när jag gick på universitetet om typ alla nya medieplattformar som kommer. Mm. Som Netflix, de anpassar sig efter det. Så nu kan du typ kolla på din smartphone, iPad, TV, dator, allting. Mm. Så det är typ det Nintendo gör nu med Nintendo Switch. Du spelar överallt liksom. Ja, och det är så jävla ballt. Ja, det så är det är verkligen cool. Så här framtidens konsol liksom. Ja, de visar verkligen att så här, det här är vad vi har att komma med nu. Vi följer inte så här standarden med, som Xbox eller PlayStation, utan vi gör vår egna grej. Mm. Det får bära eller brista. Vi skiter i. Och det är så jävla ballt. Ja, det är ballt. Jag är taggad så fan. Och att den kommer ut redan i mars. Ja, det är, oh, det är snart. Ja, det är riktigt snart. Det ska bli spännande. Fan vad du kommer lägga ner pengar på det där, känner jag på mig. Ja, och inte nog med det, utan att på tal om Nintendo så kommer snart nya Pokémon ut också. Mm. Och de som känner mig vet att jag gillar Pokémon väldigt mycket. Mm, du det, är har så här, det är en nostalgi-grej. Ja, du har ju en så här, vad heter det, Pikachu-kostym som du brukar ha på helger. Jo, och sen samtidigt har jag ju posters i hela rummet där det står Gotta catch them all. Lakan alltihopa. Nej. Nej, men det är bra spel. Det är roliga spel. Och det ska bli kul att se att en ny serie ska komma ut nu. Sun and Moon ska komma ut om cirka en månad. Oj. Jag har till och med beställt en ny så här Nintendo 3DS-konsol bara för det. Jag beställde den igår kväll. Är det som de gamla spelen då? Alltså Fire Red och de här. Alltså ett sånt, ja, typ av spel. Ja, alltså, det följer ju samma koncept så. Bara att man har lagt till nya grejer. Okay. Som typ, alltså, man ser typ så här på, istället för bara se så här 2D över karaktären så kan man se liksom i 3D och den snurrar runt och springer mycket coolare. Och ja. Det finns nya Pokémon att fånga och nya grejer att göra. Ja, det kommer bli skitcoolt. Mm. Spelar ni Pokémon? Nej, jag har kört lite på, vad heter det, Pokémon Go. Jag har väl kört lite, men inte alls mycket. Det var typ när jag var hemma hos min morsa och min brorsa så tvingade de typ mig spela, för de är typ största nördarna. Så jag har väl kört lite när jag varit där. Annars inte mycket. Inte så mycket i barndomen. Du då, Fitt Filip? Det enda jag har spelat är Fire Red. Fire Red? Ja. Det är det enda jag har spelat. Ja, men det är roligt det också. Visste du att det är en remake av de original så här, Red, ja. Blue? Ja, jo, jag kollade. Green. Jag kollade upp innan jag skulle spela vilket som var första. Och då var det Fire att det var att det var liksom en bättre version av dem innan. Så då körde på det, för det var färg och grejer. Så då ville jag vet. Ja, men precis. Fire Red är liksom som en reinstallment av Red. Ja. Hade ni Pokémon-kort? Det hade jag faktiskt. Ja, jag med. Jättemånga. Jag med. Hade du Charizard? Ja. Inte jag. Herregud. Jag hade Mewtwo. Oj. Jag hade fan jag också. Men vänta, Mewtwo fick man när man köpte Pokémon F-filmen på VHS. Det hör du inte nämna. Men jag, ja, men så den hade jag med. Det var coolt i alla fall. Det var verkligen pay to win då.
Yep. Jag köpte en jävla film för att vara bäst. Jag kommer inte ihåg vad jag hade för någonting. Jag kommer ihåg att det är jättemånga, men mamma sålde dem till någon liten unge sen. Oj. Nelly. Utan mitt godkännande i alla fall. Ja. Ah. Vilket gjorde mig jävligt förbannad. Förstår det. Mm. Det är sånt som man vill kunna kolla tillbaka på i framtiden och bara så här. Det här spenderar jag jättemycket pengar på. Kommer du ihåg hur dyra de där paketen var? Det fanns ju olika. Vilka menar du? Så fanns det typ i kiosker som var typ så här 6-7 kort som kostade typ 70 spänn. Nej, jag får med att de kostar 20. Va? Ja. Inte på Fribban, säger jag väl. Med Fribban så är jävla CP-priser. Vi stört där. Jag köpte på ÖP. Ja, du köpte så här deras egna Pokémon-kort som har bara printat ut en jävla maskin. Öbemon. Öbemon. Mm. Men en sak jag har tänkt på, det är att många poddar och typ företag och sånt brukar taglines. Mm. Så därför, ja men typ som McDonald's har McDonald's I'm loving it eller något sånt. Mm. Så då tänker jag att vi borde komma på en bra. Är det någon som har ett förslag så här rakt av? Lata miljonärer. Bara pappa. Nej, men kanske lata miljonärer. Pengar behöver inte vara jobbigt. Pengar behöver inte vara nyckeln till frihet. Hashtag Black Lives Matter. Nej, men någonting med typ att pengar, och så gör man sådär, inte sådär är lika med tecken, utan är lika med tecken med ett snedstreck som betyder att det inte är, du vet såhär, pengar does not equal jobbigt. Okej. Okay. Förstår du? Mm. Det kan vara ganska coolt. Det är, ja. Det är en ganska cool symbol också. Ja, jag har lite förslag här. Mm. Var ärlig och säg vad ni tycker. Ja. Min första är lata miljonärer, för dig som är lat men vill bli rik. Mm. Ska det vara inom parentes för dig som vill bli rik? Nej. Nej, okej. Jag har inte tänkt så mycket. Jag tänkte den säger ju ganska mycket vad vår podd handlar om. Mm. Fast det negativa är att den är väldigt tråkig. Ja. Det låter lite som så här något som man som en dålig så här reklam på någon jävla så här spa, någon jävla, vad heter det, låneställe. Mm. Eller något sånt. Ska jag säga min nästa? Mm. Det är lata miljonärer. What else? Att man viskade efteråt. What else? Ja. Den tyckte jag var lite cringy. Okej, hoppar över den också. Ja. Okej, den här. Jag fortsätter på engelska nu, för det var lättare att hitta på. För allt på engelska låter coolt, märkte jag. Ja. Lata miljonärer. Keep on podding, keep on cashing. Cashing. Keep on catching. Ja, oh, fan, det var bättre. Okej, ja. Jag hör bara. Eller vem vet, är det som säger eran, eller det här vet du, början i podden. Det är Josefin. Jag hör bara rösten, det där. Att hon säger keep on podding, keep on cashing så här i början. Sen säger Filip ka-ching! Ka-ching! Jag ska bara lägga in en fucking ljudeffekt. Nej. Okej. Har du några fler där? Ja, jag fortsätter. Mm. Lata miljonärer. Life is lazy, life is rich. Har du bara engelska kvar? Ja. Men det var bra, va? Ja, alltså det var ju life is easy, life is rich. Var life så? Is lazy, life is rich. Okej, life is lazy, life is rich. Jag tycker inte den riktigt får ut vårt budskap att life is rich. Ja, jag vet inte. Okej, jag har en kvar. Mm. När kan rädda oss nu? Lata miljonärer. A lazy life is a rich life filled with experiences.
Du tog ju typ samma koncept genom alla mina förslag. Det ska ha någonting med lazy och life och rich. Ja. Varför inte lata miljonär lazy and rich? Fan vad bra. Det är typ bara en direkt translation för lata miljonär. Lazy millionaires. Ja, men vi måste ju inte bestämma nu, men kommer vi på någon så kan vi lägga upp det. Och är det någon som har något bra förslag så kan de skriva till oss på @latamiljonarer på Twitter och Instagram. Mm. I sådana fall. Eller bara lägga en kommentar på vår YouTube-klipp på den här podcasten. Eller om ni tycker något av mina förslag var bra kan ni skriva det. Ja, eller om ni tycker att de var dåliga kan ni skriva det. Det också. Jag har tänkt på att gadda mig snart. Mm. Men jag vet inte vad jag ska gadda mig, vart jag ska gadda mig och vilken studio jag ska gadda mig i. Har ni något förslag? Jag har förslag på studio. Mm. Det finns en i Örebro som heter vad fan heter den? Waterproof Tattoo. Okej. Okay. Jag tycker bara det är ett roligt namn. Den är waterproof. För det vill man väl. Ja, när den är under huden så borde det väl vara vattentät. Alltså, där har du ett tips på ställa i alla fall. Ja, för jag tänkte på det här i Uppsala, La Rubia Locca. Mm. Där jag har en som är före detta Vålabo som jobbar där. Okej. Okay. Och den har fått väldigt bra så här. Han gör väldigt jävligt snygga tatueringar. Men däremot så är det väldigt lång väntetid. Jag vill ha en typ så här innan 2017. Så jag vet inte riktigt om det blir så här optimalt eller om man ska kolla efter på någon så här drop-in tatueringsstudio. Jag vet inte heller. Eller med lite fåglar eller någonting. Känner du inte någon som har egen maskin? Nej, jag vill inte riktigt ha en hemmagjord tatuering. Ja, det kan vara charmigt annars. Ja. Några gräts. Några gräts. Eller, men har ni något tips på vad man ska gadda? Oj. Det ska ju sitta där resten av sitt liv. Har du syskon? Har du några? Ja, jag har två. Två. Det är för jag har tänkt, det som jag har fyra småsyskon, att alla får skriva sitt eget namn. Och sen så ska jag ta liksom in deras text, antingen liksom på bröstet eller hjärtat nästan. Eller pannan. Det också. Ja, pannan är ganska populärt ställe nu. Ja, men typ något sånt. Ja, fast min brorsa har skitdålig handstil. Ja, eller så kör man deras namn och typ, alltså, ja, alltså på typ armen och sådär. Alltså typ att du, att han som fixar det skriver. Ja. Då står det mellan det och vaktarorten. Det som jag ska ha på bröstet. Nej, men vaktarorten är ashäftigt. För att det skulle vara ännu coolare på halsen. I Comics Hans. Ja. För halstatueringar tycker jag är fan coolt. Tycker du? Ja, men folk säger såhär, gör inte halstatueringar. Då är det som ett sån jävla fuck you till alla att fixa en sån. Faktiskt. Ni kommer ihåg Miami Ink? Mm. Ja. Det var en snubbe där som hade så här ett, vad ska man säga, som att en tjej med mycket läppstift har pussat den på halsen. Sån hade han intaterat på halsen, så jävla störigt. Ja. En sån ska jag kunna tänka mig. Jag tänkte visa att det inte var så coolt. Nej, okej. Annars så tänkte jag tatuera in, vad heter det, en quote från Harry Potter. Mm. Som säger, vad är den säger? It does not do to dwell on dreams and forget to live. Vilket jag tycker kan passa in ganska bra. Med tanke på att jag drömmer ganska mycket och glömmer att leva. Ja, ah, det var fan bra. Nej, men alltså så här, du vet, att man ska inte sitta in och jämra sig och bara så här, nej, jag vet inte om jag ska eller inte. Och så här. Mm. Ja, men där känner jag också igen mig. Att, så här, att man ska bara göra om man ska leva i nuet. Och bara... Carpe diem. Fast på ett finare sätt. Ja, men förstår ni, det skulle vara ganska coolt. Ja. Tror jag. Så det är typ den i sådana fall. Men jag vet inte vart. Nej, istället är det svårt. Mm. Jag tänker så här, typ bajsbryggan. Mm. Där skulle vara ganska bra. Men det ser min tatuering.
Ja, så man drar ner brallorna och bara... Nej, bajsbrygg. Okej. Men då har jag ungefär en idé. Vad jag ska göra. Skönt att vi har hjälpt dig. Tack för hjälpen hörni. Ingen fara. Jag kommer. Så, vem och vad ska börja med? Eftersom du, Filip, inte hade något förra projektet. Precis. Slarvat med det. Ja. Vem och vad ska börja, Ville? Jag kan börja. Ja. Mitt projekt som jag hade förra veckan var att göra en Patreon-sida till våran podd. Mm. Samt en reklamfilm som förklarar både vad våran podd går ut på samt vad Patreon är, typ. Mm. Och reklamfilmen var ganska svår att göra. Även ganska pinsam och jobbig. Ja, förstår det. Alltså jag är ju inte van vid att skådespela. Det är ju typ mer din grej i så fall, Filip. Ja, ah, jo, jag är lite av... lite av en clown. Lite av en sån. Ja, så det var i alla fall en utmaning. Men ja, jag spelade ändå in den och det blev ju någonting. Och sen så har jag fått upp den på YouTube. Men ja, när jag hade redigerat den, då var jag osäker på om jag ville lägga upp den först. För att det kändes, alltså det kändes verkligen pinsamt. Asså? Men sen tänkte jag att det är ändå typ att 10-20 personer kommer se den här. Mm, no. Så då lade jag ändå upp den. Ja, jag kollade på den där. Mm. Jag tyckte den var skitbra. Jag har varit jättepositivt överraskad. Särskilt hur du framförde min karaktär. Tack. Som en jävla bomb. Ja, Josefin sa det. Det roligaste var att jag spelade dig så jävla ful. Men vad är Patreon för något? Ja, pratar jag så nu också. Tackar. Ja. Men den verkar ha fått bra liksom respons. Vi har inte fått några kommentarer, men däremot har vi fått 6 styckna likes. Och inga dislikes. Ja, och vad heter det? När jag var på festen i fredags, då var det lite folk som sa att de skrattade lite någon gång åt videon. Ja. Och det var förmodligen för att de var fulla och ville vara snälla. Men jag uppskattar ändå att de sa det. Ja, men det är visst. Någon respons är bättre än ingen. Precis. Har du sett den, Fit Filip? Det har jag gjort. Jag tyckte den var bra. Tack. Den var rolig. Det var lite så att jag sökte efter komplimanger där. Ja, det är, speciellt den här scenen när din flickvän var med. Den tyckte jag var rolig. Alltså när hon inte brydde sig. Ja, hon är jävligt duktig skådespelare. Ja. Ja. Det var hon framförde där. Jag fick tjata lite innan hon ställde upp, men... Jag fick rysningar. Fick ni rysningar? Hon var så jävla in-character. Han bara, mm. Nej, men den var bra. Det var otroligt att du spelade, att du liksom fixade det själv också. Ja, det var fan jävligt. Ja, och typ, jag har inget stativ till min kamera. Så jag fick ju typ ställa stolar på varandra och böcker och massa jävla skit. Ah. Men, ja, sen gjorde jag i alla fall Patreon-sidan också. Ja. Och det såg länge ut som att vi inte skulle få några Patreons alls. Det här projektet har gått sämre än vad jag trodde. Jag tror jag hade fått hybris när jag läste hur mycket andra poddar tjänar på Patreon. Ja. Yeah. Och då tänkte jag att vi också kan dra in massa pengar. Men det kommer väl så småningom. Jo. Kanske, hoppas jag. Ja. Patreon-sida kommer ju ändå ligga uppe så länge vi har podden. Ja, precis. Så vi får ju hoppas på att det trillar in lite fler. Så länge vi har råd att göra podden, hörni. Säger bara det. Vi borde hota lite ibland. Det här kanske är sista avsnittet. Enda anledningen till att vi kunde spela in var att, för att Filip Larsen var med. Och bidrog med pengar. Precis. Vi tackar för den generösa donationen av 50 000 kronor. Ingen fara. Allt för det. Men vi har i alla fall fått en Patreon. Och av den personen har vi fått $10 i månaden. Oj. Det är värt en applåd. Ja, vet ni vem det är? Din mamma. Ja. Först förstod hon inte riktigt vad Patreon var. Men sen kollade hon upp det ändå och så hjälpte jag henne lite. Sen från ingenstans så sa hon att hon kunde skicka oss $10 i månaden. Så sa jag att alltså, det är typ 89 kronor. Fast då svarade hon att ja, men det är typ 2 cig-paket i månaden. Det klarar jag av liksom. Ja. Så hon är en rökare? Ja. Farligt. Okej. Ja. Säger snusaren. Alla är snusare. Du vet, snus är inte farligt. Okej. Okay. Så ja, tack till min snälla mor. För du är vår första Patreon. Anneli. Och, eller? Ja, helt rätt. Ja.
Och jag vet att vi har haft det här samtalet många gånger, Filip. Mm. Men nu en gång för alla så har det visat sig att min mamma är bättre än din mamma. Oj. För din mamma tycker du är dum och vill inte stötta dig. Nej, så är det inte alls. Hon har viktigare saker för sig. Ja. Nej, jag har inte sagt att hon har inte lyssnat på typ, hon har lyssnat på första avsnittet. Mm. Sen säger hon bara, men jag har inte tid. Min du mamma... kan ju lyssna på när du lagar mat till mig. Ja, men då lyssnar jag på ljudbok. Okej. Okay. Min mamma lyssnar på alla. Ja, det är bra att vi har en bra mamma här i alla fall. Hör du det, Linda? Kanske ska börja hota Linda också. Ja. Lyssnar någon av dina föräldrar på podden, Filip? Nej, de har inte haft någon riktig anledning till att lyssna. Inte någon riktig anledning. Det är worst konstigt. Parenting, jag hittar den. Det hade varit lite kul om jag hade gått till min mamma och sagt att mina två kompisar har en podd, borde lyssna liksom på någonting som hon inte. Men idag när jag kommer hem så ska jag nog berätta att jag har varit med, så kanske hon kan lyssna på det här avsnittet. Hej mamma, älskar dig. Okej. Okej, awkward. Hon kanske svarar där, vi vet inte. Nej, du. Jag satt och väntade på att säga svaret, men det var okej. Ja, men det är ganska bra. Ja, det låter bra. Men nu har vi pratat lite om min mamma i podden. Och en av de sakerna man skulle få med vid Patreon, det var ju att man skulle få en hälsning. Och allt det vi har sagt om henne borde ju räcka som en hälsning liksom. Ja, vi kan säga en hej och tack, Anneli. Hej och tack. Hej och tack. Sen, eftersom att min mamma skickar mer än $10 i månaden, så ska jag även få reda på vilken karaktär i Harry Potter som hon skulle vara. Så här lämnar jag över till Potter-experten Filip. Yes. I Harry Potter så finns det många olika slags personligheter. Det finns de som är snälla, de som är elaka och allt däremellan. Men det jag tänkte, av de få gånger jag har träffat din mamma, Willy, när vi har varit hemma och spelat in eller vad som helst, så har jag fått det intrycket att hon är väldigt snäll och givmild. Mm. Typ så när vi skulle spela in hos dig, hon gjorde mat till oss liksom allihopa. Gjorde en jättegod, jag tror det var en gratäng. Det stämmer. Och den var jättegod. Och är det någon i Harry Potter-universumet som är jättebra på att laga mat, för jag tyckte den var jättegod, så är det, vad heter det? Ja, nu lyssnar jag på engelska Harry Potter, så jag kommer inte ihåg vad svenska versioner av det här, men House Elves. Och det låter otroligt direkt som så här, någon så här slav i huset, men det är inte så de fungerar. Okay. De lever på att göra liksom andra glada. Mm. Och är så här jättegymilda och sånt. Och kanske inte allting stämmer in, men det här var det närmaste jag kunde hitta. Och det finns en speciell huself. Elf? Huselva elf. Tror jag de säger, vet du, i svenska version. Huselva bara. Säger de? Oh. Ja, jag tror det. Huselva. Jag följer det. Ja, i alla fall. Och det är en houself som heter Winky, som kommer först i fjärde boken av Harry Potter. Okej. Okay. Och hon har en väldigt stor dedikation till sin mästare är det nu då. Som jag. Ja, och han, i det här fallet. Han är jätteelak mot Winky, så det kanske stämmer in. Du kanske är elak mot din mamma. Nej. Nej, men, och den här house-elfen är väldigt snäll och väldigt duktig på att laga mat och sånt. Mm. Och det tyckte jag, men det kanske kan stämma in. Ja, men det var bra. Jag tror hon blir glad. Ja, vad bra. Sen så var det ju min uppgift att utse vem i Game of Thrones som skulle vara. Mm. Och då valde jag helt enkelt Tywin Lannister. Nej. Jo, Tywin Lannister. Nej, det är ju alltså Tyrion, Jaime och Cerseis far. Han är jätteelak. Han är elak, Willy. Ni har inte läst böckerna. Okej, okay, sorry. Okay. Min mor och Tywin Lannister har många likheter. För det första så har båda två söner och en dotter. Fast ingen av oss syskon har sex med varandra. Vilken tur. Ja, det vill jag bara säga. Sen så har Tywin Lannister med ett finger i det mesta. Och Lannisters är också rika. Och nu förser min mamma den här podden med pengar. Ah, samt att hon har ett finger med i våran podd nu. Ja. Det stämmer. Sen den sista grejen är att Tywin i ett avsnitt i säsong 2 styckar en hjort. Och min mamma är väldigt bra på att laga mat, som du sa. Mm. Så matintresset är ytterligare något som de har gemensamt.
Så därför skulle mamma vara Tywin Lannister om hon vore en karaktär i Game of Thrones. Skulle du vara Tyrion då? För då hatar ju din mamma dig. Nej, jag kanske skulle vara Jaime. Ah, okej. Okay, ja. Jo, han är ju blond i och för sig. Ja, men det är bra jämförelse. Mm, tack. Ska vi gå vidare till ditt projekt förra veckan? Ja, det kan vi väl göra. Mitt förra projekt var då Åsiktstorget, den hemsidan där man svarar på enkäter och för som tack för trubbelet. Så får man poäng som man sen kan lösa in till pengar. Och först så kollade jag upp hur mycket poäng man behövde för att få pengar för. Och det var 500 poäng för 50 kronor direkt till PayPal. Okay. Och det jag inte räknar med är att det tar sån jädra tid att få poäng när man svarar på enkäter. Jag svarade, alltså jag hade ju som sagt en ganska hetsig vecka, men jag försökte svara på i alla fall en enkät i veckan. Mm. Eller jag svarade på jättemånga enkäter i slutet av veckan för att kunna make up för den tiden förlorad. Ja, i alla fall. Jag fick totalt in 145 poäng, vilket inte räcker till ens 50 kronor på PayPal. Och de här enkäterna, de är sjukt dryga. De är inte alls roliga. De tar jättelång tid att göra. Och man får jättelite belöning för det man lägger i, liksom. Den ansträngning man lägger i. Okay. I det. Så det var inte alls värt. Det var, alltså visst, om du kanske har, vi säger en kvart över varje dag och inte gör någonting, då kan du svara på en enkät och få typ såhär 5 poäng. Mm. Och sen kanske om 2-3 månader kan du få 50 kronor på PayPal. Men nej, det var inget roligt. Och de här jävla enkäterna, det kan handla om allting. Jag kommer att svara på så här allt från typ så här sjuktransporter och grejer till typ så här hur mycket mat jag äter varje dag och vilka viner jag dricker och sånt där. Och det var inga intressanta frågor alls. Det var bara nej, det var tråkigt. Inget roligt. Ja, verkligen, jättetråkigt. Och de här enkäterna kanske tog 5-6 minuter, stod det att de skulle ta. Men de tog upp mot 10 minuter var. Oj. Så det är, nej, usch. Jag rekommenderar inte Åsiktstorget om ni inte har absolut ingenting annat för er. Men det kanske skulle vara något för typ så här uteliggare då? Ja, om de har en smartphone så kan de ju svara på. Ja. Men hur många uteliggare har en smartphone? Men det är ju typ många som klagar på att tiggare har en smartphone. Ja, men nu ser du uteliggare. Men fuck, samma sak. Ja. Jag tror man känner mer som på att tigga än vad man gör på att svara på Åsiktstorget. Åh fan. Ja. Så, nej. Skitigt, det är inte värt skitigt. Det. Skitigt, nej. Ja. Så det, ja, precis. Var du klar med din, Ville? Ja. Och jag är klar med min. Vad sägs om att vi hoppar över till nya projektet? Det låter bra. Vem ska börja nu då? Jag kan börja här också. Ja, bra det. Jag har ju tänkt på en sak, att ju längre vi gör den här podden, desto svårare blir det att komma på idéer att tjäna pengar på. Mm. Som förra veckan vet jag att du hade ganska svårt med att komma på en ny idé. Mm. Och sen så jobbar ju vi mycket, med vi menar jag Filip. Du jobbar ingenting alls. Nej. Så därför hade ju inte du så mycket tid till ditt projekt den här veckan. Ja, precis. Så, och nu den här veckan var det ju så att jag hade svårt att komma på idé till ett nytt projekt. Så därför tänkte jag att mitt projekt den här veckan kunde vara att lösa det här problemet. Mm. Och då tänkte jag att man kunde lägga till en ny programpunkt i podden. Och programpunkten kommer nu och den heter Vadslagningen. Vadslagningen i din podd. Nu ställs hårt mot hårt, det är dags igen. I prispott ligger typ 60 kronor som folk slår vad om och sen så vinner någon. Och här är gingen till vadslagningen. Vad tycker ni om gingen? Väldigt bra. Den var, ja, jag hörde den inte men den lät bra. Ja. Nej, jag har inte spelat in den än. Jag hörde den. Den kommer komma här innan vi börjar prata nu. Jag tänkte något såhär, hennes name is John Cena. Det skulle fan vara bra. Vadslagningen. Okej. Vi får se vad det blir. I alla fall, vadslagningen. Det är en programpunkt som inte kommer varje vecka. Utan när vi har problem med att komma på ett projekt i veckan. Eller när vi har för lite tid till att göra ett projekt. Mm. Och det skulle bli tråkigt och kanske lite för mycket om båda skulle använda sig av den här saken i samma avsnitt.
Så därför tänker jag att, vad heter det, bara en av oss får använda den här lösningen i de avsnitten då ja, man inte har något eller inte har tillräckligt mycket tid. Så får den andra ändå försöka skrapa ihop ett projekt då. Yes. Så vad är vadslagningen? Jo, det är alltså så att vi som är med i podden, vi slår vad av någonting. Det kan typ vara så att vi har en frågesport. Och innan den så slår alla vad om att de tror att de kommer vinna. Så kanske alla går in med typ en 20 var. Och sen den som får flest rätt vinner vadslagningen. Okej. Men det måste ju inte vara en frågesport som vadslagningen går ut på. Det viktiga är att det är något som är roligt att lyssna på och att man kan utse en vinnare. Mm. Så den här veckan så har jag planerat att alla vi tre ska komma med tre korta historier var. Varav två av dessa historier är sanna och en är falsk. Ja. Så när en person har berättat sina tre historier så ska de andra två ställa följdfrågor för att försöka ta reda på vilken av de här historierna som är falsk. Okej. Okay. Och när vi har ställt lite frågor så ska vi två, som ja, vi som har ställt följdfrågor, vi ska gissa vilken av historierna som är falsk. Och den som får flest rätt vinner den här veckans vadslagning. Jag har gjort upp lite här så vi kan hålla koll här på vilka som har rätt och fel. Ja, det är jättebra för det har inte jag gjort. Ja, så vi ska, så vi kan räkna ihop sen vilka som är mest rätt och vilka som är mest fel. Ja, bra. Är ni med på att gå in med en 20 var? Absolut. Ja, jag är på. Härligt. Är du också det, Willy? Så du inte snikar undan och inte behöver betala. Okej då. Så i potten ligger alltså 60 kronor. Typ två snusdoser. Det är faktiskt mycket pengar. Det är ingen liten pott. Det är mycket snus. Nu blir man taggad. Nu blir man lite nervös. Har jag förklarat reglerna på ett bra sätt? Alltså, förstår man vad programpunkten och dagens vadslagning går ut på? Ja, jag tror det. De som inte fattar får skriva en kommentar så får vi förklara mer. Mm, bra. Ja. Vem vill börja? Vad säger som att Larsen börjar? Det kan jag absolut göra. Så nu har jag, även jag har inte skrivit upp exakt vad jag ska säga, utan jag har bara skrivit vad de ska, alltså vad liksom det här handlar om. Så det kommer låta lite så här. Så jag improviserar liksom hur jag berättar nu. Så det är ingenting som utfall. Det låter lite konstigt. Mm. Det är lugnt. Jag börjar med det första nu. Nej, vet du, jag gick i fyran tror jag. Så var det var en tjej i min klass som var lite, alltså som, jag var inte så snäll när jag gick i skolan. Jag var lite små i lock. Hon var rysk, den här tjejen. Hennes morsa var rysk. Som jag var lite elak mot. Ändå så kom hennes morsa in i klassrummet mitt i dagen. Tog ut mig därifrån och så gick vi in i ett litet så här, ett rum. Hon satt och pratade med mig så här liksom, och skrek på mig varför jag var så elak mot hennes barn. Sen så bitchsläpade hon mig. Oh wow. Du vet, en mamma liksom bitchsläpade mig. This is how we do in Russia. Precis, ja men det var jäklar. Det var det. Så den första historien var att du blev bitchlappad av en rysk morsa. Precis. Mm. Okej, okay, den andra. Ni vet sån här, vet du, gympasalar när man gick i skolan, vad fan eller heter det, de här gympa. Mm. Vet du, längs väggarna så brukar så här sån här typ någon steg, alltså som stegar nästan man klättrar upp. Ja, de här trägrejerna. Ja, precis. Ja. De satt jag högst upp på hela tiden eftersom jag inte var med, för jag var lite av en rebell. Oj, oj, oj. Jag satt där uppe och så hade jag fastnat, alltså med alltså jag satt högst upp och så min högra fot hade lyckats åka in mellan de här två, alltså de här två pinnar och så ramlade framåt ner på marken och bröt armen. Aj. Det var min andra. Sen nu den tredje här nu. Det här var runt 8-7 kanske gick i. Så var vi ett kompisgäng. Och så upp där bodde så var det liksom som en liten kiosk. Och alltid på helgerna så var det alltid nybörjare. Så alltså folk som var nya liksom och jobbade där. Och de var inte så smarta. Så de gick på toa när vi var där vi var inne. Så vi snodde sig och såna grejer. Fast alla mina kompisar hade alltid små sig.
Fast jag kom alltid ut med ett kinderägg. Eftersom jag var lite, jag vågade inte göra så mycket. Och så gick vi ut och in hela tiden. Och så hade vi kunnat fråga om vatten. Så de var tvungna att gå runt. Så här, alltså, det var som en disk liksom. De var tvungna att gå runt till andra sidan sina rummet. Och så gjorde vi samma sak. Och jag fick alltid med ett kinderägg. Men ja, alla fick med sig cig och såna grejer. Okej. Ja, det var det jag kom på. Och det på. Var tredje historien. Ja. Alltså alla låter så här troliga. Mm, faktiskt. Jag undrar, när du bröt armen, vilken arm bröt du? Den högra. Okej, hur länge hade du gips? I 6 veckor. Okej, 6 veckor. Ja, det var typ 6. Det jag också hade. Så det låter rimligt faktiskt. Jag giss, ska vi gissa nu? Vänta, har du någon mer fråga? Jag har ingen fråga. Nej, inte jag heller. Okej, vem vill gissa först? Jag kan gissa först. Mm. Jag gissar på att den när du bröt armen, den andra historien, den är sann. Ja. Men vänta, Filip Larsen, säg inte om de är sanna eller falska nu. Oh, nej. Ja, nej. Ja, men tänkte bara... That's true! Och sen så tror jag att den sista är sann också. När ni gjorde så att ni snodde massa grejer. Okej. Okay. Okej, okay, vill du din tur? Okej, okay, så du tror den första med bitchsläpningen var... Falsk. Okej. Okay. Ja. Jag tror... Ja, den med armen tror jag var rätt. För du hade så bra koll på hur länge man har gips liksom. Mm. Men det blir tråkigt när jag ser lika som Filip. Jag har lite svårt att de här som jobbar där går på det varje gång att ni är törstiga och vill ha vatten. Så därför tror jag att den sista var falsk. Okej. Okay. Vilken var rätt? Den som var falsk. Ska jag berätta det? Det var när jag bröt armen. Jag har aldrig brutit något ben i mitt liv. Hela kroppen. Vad helvete? Och jag gick på ren chansning. Alltså jag blev så vet ni när du frågade hur länge jag hade haft gips. Så blev jag såhär nej. Och då tänkte jag säga 5-6 veckor. Jag hade gips i precis 6 veckor när jag bröt handleden. Både du och jag hade fel på det alltså. Helvete. Men då hade vi ett fel och ett rätt var. Hur blir det då? Eller hur blir det då? Ska vi skriva fel på båda? Ja, man får bara poäng om man gissar vilken som är falsk, tror jag. Okej, okay, ja. Fel och fel. Okej, okay, så. Mm. Ska jag köra mina historier nu? Ja, kör. Okej, första historien är att när jag jobbar, för alla de här historierna kommer att när jag jobbar eller när jag går till jobbet. Så är det, när jag jobbade så var det en tant som skulle ha cigaretter. Och hon skulle ha långa röda level. Okej. Okay. Och så sa jag, hon skulle ha korta röda level, menar jag. Och då var de långa slut. Eller då var de korta slut, nu blir det väldigt konstigt här. Hon skulle ha korta röda men de korta var slut. Så då sa jag, vill du ha långa istället? Och då sa hon till mig, hon anklagade mig och sa, ja. Men får jag lungcancer, då är det ditt fel för jag måste röka långa cigaretter nu. Mm. Så det var första historien. Okej. Okay. Den andra historien var när jag gick hem från jobbet när det slutade klockan 8 när det kvällstid. Så gick jag förbi, det var fortfarande Pokémon Go när jag spelade det. Så gick jag till vattentornet. Och där är så här Pokestop. Och när jag stod där och snurrade på den där grejen, då såg jag att det låg en 50-lapp på marken. En ny, så det var inte en sån här gammal som man behöver lämna in till banken. Mm. Så tjänade jag 50 kronor på det. Oj. Den tredje historien, det är att efter typ 4 veckor av konstant av en kund som hela tiden glömmer sitt medlemskort, så har jag till slut lärt mig hans personnummer. Man trycker in det för att han ska få poängen när han handlar. Okay. Så jag har lärt mig hans personnummer. Vilken av dem är sann? Vilken av dem är falsk? Du kan få börja, Willy. Tycker jag. Den här mannen som glömmer sitt personnummer. Mm. Handlar han där ofta? Alltså hur ofta handlar han där? Ja, inte mer än någon annan typ standard. Typ för de som bor i Våla. Okej. Vad kan man ställa mer för frågor? Jag kommer inte på någon mer fråga, men... Den jag tror är falsk, det är den att du hittar en 50-lapp. Okej. Okay. Ja, det är i alla fall det jag gissar på. Ja.
Larsen, vilken tror du var falsk? Oj. Den här med Level, hon där. Alltså att hon alla... anklagar mig att hon skulle få lungcancer. Precis. Och så rätt långa. Alltså det låter liksom som någonting som någon sur tant skulle kunna säga liksom. Men jag säger nog alltså femtilappen också, för att det är alltså det känns som att ja. Ja. Den. Jag kan ju säga att ni båda hade rätt. Den med femtilappen var falsk. Oj, oj, oj. Den där kärringen som kom och anklagade mig för lungcancer. Jag var helt paff. Hon, jag trodde hon skämtade först. Men hon var dödsare så bara. Ja, får jag lungcancer nu, då kommer jag stämma den här butiken. För att jag behöver röka långa cigaretter istället för korta. Bara, men, du kan inte säga så. Så. Ja. Så nu har jag ett fel. Vill ett fel och ett rätt. Och Larsen ett rätt. Så nu är det precis Willys historia kvar. Mm, precis. Om Filip Larsen svarar rätt, då tar han hem den här tävlingen. Jep. Svarar jag rätt också. Svarar jag rätt och Larsen fel, då blir det jämnt. Då får man tillbaks pengarna. Som man inte lagt ut. Okay. Och om Filip svarar fel, då blir jag och Larsen delad vinnare. Då kan du swisha oss, vad blir det? 10 var. Ja. Ja, då kör vi. Yes. Jag har ganska korta historier. Så ja, får ni ställa följdfrågor om det är något ni tycker låter konstigt. När jag var liten så brukade jag använda min stora systers trosor. Första. När jag såg Bridget Jones dagbok för första gången så grät jag. Det var den andra. Och den sista var att när jag var liten så brukade min mamma sminka mig som en av katterna från musikalen Cats. Två av dem är sanna. Det är det som är så två fel här. Det är svårt. Vem ska gissa först? Jag kan gissa först då, för jag tror jag vet vilken det är. Jag säger att du grät när du såg Bridget Jones. Vet du, en dagbok. Precis. Är den falsk? Den är falsk, säger jag. Okej. Hur gammal var du när du nu ska ha använt din systers trosor? Jag tror jag var typ 5-6 innan jag började skolan någon gång. 5-6. Kommer du ihåg om det var med mening eller inte? Ja, det var med mening. Jag tyckte bara att det var, alltså jag undrar vad som var skillnaden mellan kalsonger och trosor. Okej, ja men då skulle jag kunna säga. Och vänta, vilken var den tredje? Det var att din mamma sminkade dig till musikalen Cat. Ja, precis. Då säger jag nog att den är fel. Eller är falsk. Okej. Ingen av er hade rätt. Den som var falsk var att jag använde min stora systers trosor. Jag har aldrig gjort det. Är du säker? Japp. Okej, så då har vi två delade vinnare. Hur blir det då? Ja. Larsen och Willy, som hade 10. Ett rätt var. Oj. Kan swisha oss 10 sen, Filip? Japp, det kan vi väl göra. Fucking hell. det blir bra det. Så det var Willys projekt. Han tjänade 10 kronor. Yes. Så får vi hoppas att han kommer på något nytt till nästa vecka. Mm. Ska jag köra mitt då? Kör ditt. Mitt projekt då, det är att bli en YouTube-gamer. Okay. För liksom, då tänker jag att jag laddar upp ett klipp varannan dag. Mm. Typ cirka 5 minuter långa. Och så det som ska vara key till success, det är att jag ska imitera PewDiePie och hans sätt att redigera och vara på kameran. För han kör på ett vinnande koncept. Jag menar, liksom 2014, då tjänar han 63 miljoner kronor på typ bara YouTube. Mm. Så jag ska se och försöka kolla hur lång tid det tar innan jag når 100 subscribers. Så jag kan ungefär mäta hur lång tid det kommer ta för mig att växa på YouTube. Ja. Och sen man kan ju även kolla hur mycket pengar man tjänar in på ads och sånt. Om jag nu kommer tjäna upp någonting. Men ungefär bara för att se hur lång tid det tar att kunna bli en YouTube-gamer och tjäna mycket pengar på det. Mm. Ja, men det jag tycker det låter intressant. Kul också att du liksom tar typ den största YouTubern och tjänar hans tid rakt av. Ja, men jag tycker bara... Downright copy hans, fast jag ska inte heta PewDiePie då, det hade varit efterblivet. Men jag funderar på namn på kanalen, vad ska jag köra för namn hörni?
Cutie guy. Du vet det. Vad är du nickar på lån igen? Lieutenant Flundra. Det är jävligt snyggt faktiskt. Ska jag köra Lieutenant Flundra? Det är någonting jag skulle kolla på där. How's it going, bros? Lieutenant Flundra here. Alltså det är coolt, men funkar det internationellt? Det gör det väl, eller kanske Flundra. Inte gör. Nej, Flundra. Flundra. Vad är Flundra på engelska? Det är väl någon. Flander. Flander. Jag ska säga, how's it going guys? Flander here. Flundra på engelska. Det är... Jo, det är Flander. Åh fan. Lieutenant Flounder. Ja. Eller Lieutenant Flundra. Bara för att det är svenska och är stolt över. Ja, och du kommer ändå inte få någon internationell genomslag kanske. Jag vet inte. Ja, jag vet inte. Det visar sig hur bra jag gör. Ja. Men då har jag tänkt att jag ska börja med... Nu när det är tisdag ska jag börja med att lägga upp ett avsnitt direkt på onsdagen. Sen ha torsdag som inspelning. Okay. Sen fredag lägga ut. Sen fredag som inspelning. Sen lördag lägga ut. Söndag inspelning. Måndag lägga ut. Det låter bra. Ja. Det blir många videos. Det blir ett par i alla fall så de får ett grundkoncept. Så ni kan hitta min kanal på LT. Flundra, det kommer finnas en länk sen på Twitter och Instagram och sånt på vad den kommer heta, för beroende på om det namnet finns tillgängligt. Så det är mitt projekt. Bra. Kanon. Spännande. Larsen, vill du vara med i nästa avsnitt och ha ett projekt? Har du tänkt på något sånt? Jag har inte gjort det, för jag har inte haft planerat att jag skulle vara med i till. Så det är ingenting jag har tänkt på faktiskt, tyvärr. Det är som det är. Det borde vi sagt innan i så fall. Ja, det borde vi faktiskt gjort. Men vi får tacka så mycket. Men jag tror att en gång räcker. Ja, vi vill jättegärna tacka av dig då. Och så tack kanske, för att du ville gästa oss. Och så kanske jag kan vara med någon gång i framtiden. Ja, han ignorerar att jag tackar han. Kul. Ja, tack så mycket att du ville vara med, Filip. Tack för att jag fick vara med. Filip. Bra poddat, Larsen. Tack så mycket. Ja. Inte illa för en noob. Nej. Vi som har varit med i gamet ett tag, vi vet ju. Vi kan fyra avsnitt, still going. Still going strong. Ska vi avrunda podden där? Ja, det kan vi göra. Det låter bra. Tack till er som har lyssnat. Så tack, syns vi nästa tisdag. Hejdå. Hejdå. Hejdå.